Alexander Bard nominerades till årets digitala influencer på en gala anordnad av IT-företaget Concede. Men efter profilens kontroversiella uttalanden om MeToo-uppropet petas han nu från nomineringen och galan. Conceds vd Peter Hellgren säger till GP att företaget tar starkt avstånd från Bards uttalanden som inte ligger i linje med deras värderingar. Alexander Bard säger att han inte bryr sig det minsta om att han nekas chansen att vinna utmärkelsen och att han aldrig bett om nomineringen. Samtidigt reagerar nu flera kvinnliga kändisar som Lisa Nilsson och Fiona mot Alexander Bards ord.